energisystem som hela vårt universum är uppbyggt av. Check it out, it's very cool. Planet Life. Jag heter Jelena Mitra, 24 år och jag kom från Sirius och är här för att dela Hula Hoop Dance. Faktiskt har jag lärt mig allting på YouTube. Så jag tycker nog inte det är så svårt. Man kan aldrig få fortsätter. Det är klart, det kan plötsligt bli att jag tappar en rockring eller att det är alltid risk. Det är därför jag är ganska nervös. Jag vet inte, någonting går fel och det är inte så kul, det vill man ju inte. Så jag hoppas det går bra. Hej, välkommen till Talang. Tack. Vem är du? Tja, en spegel av dig. Aj. Oj, oj, oj. Stackars människa. Jag är 24 år, från Karlstad. Ja. Vad ska du göra, Mitra? Jag ska dansa Sacred Geometric Art of Hula Hoop Dance. Vänta. Ibland kan det vara bra att vi tydligare får en förklaring till vad det är vi ska se. Och vad hette det där första? Sacred Geometric Art, eller helig geometri. Nu vill jag se vad du kan göra. Tack. Vad härligt att se dig. Det är inte bara så att du är otroligt skicklig på det du gör, men du har en sån otrolig utstrålning och du ser så glad ut när du gör det också. Och det smittar av sig, tror jag, på alla i hela publiken, inklusive oss. Röstar vi? Jag röstar. Ja. Och det är ett självklart ja ifrån mig. Du får från min sida också ett ja. Väldigt roligt att se på, så jag säger ja. Det är ett lätt ja från mig också.